Det är ju helt klart att detta är ju enbart för att bryta sten. Det finns ju oerhört många ytor där man skulle kunna ha den här verksamheten. Och det strider ju mot miljölagen att man väljer ett sånt icke miljövänligt alternativ istället för befintliga andra ytor. Nu kommer det ju bli, om det inte detta stoppas, så kommer det ju bli sprängningar i minst 6 år där ute. Och man kommer spränga bort 8-10 miljoner ton sten på ett område som är 250-300 000 kvadratmeter stort. Och det kommer bli ett jätteingrepp på den naturen som är där. Ja, idag har vi ju en underbar dag till början med, men vi försöker med namninsamling här och försöka få till en politisk process parallellt med den, vad ska man säga, den medborgarprocessen vi också driver då med namninsamlingar och insändare och mycket annat. Ja, vi är ju många föräldrar och vuxna och barn som finns runt omkring här som har gått ihop i ett nätverk som vi kallar oss Naturliga Västerport, där vi försöker stötta och hjälpa varandra. Ja, vi försöker på olika sätt. Här nu har vi fått draghjälp av Miljöpartiet i den politiska processen. Annars försöker påverka med brev, hjälpa varandra att ta reda på svar. Det finns ju väldigt mycket lagstiftning och annat runt omkring detta. Så det är inte så lätt för var och en att fördjupa sig i det och se vilka regler som egentligen gäller. Ja, vi vill egentligen åstadkomma att man följer de riktlinjer som finns. Då har vi ett politiskt system som säger att vi ska ha trygga boendemiljöer, en bra folkhälsa, och man lägger upp nya mål för det, va, så ska man inte kunna tillåta att öppna en stor bergtäkt, en av Sveriges största bergtäkt, 200 meter från en skola, 300-400 meter från stora bostadsområden. Där går någon gräns, tycker jag. Vi bor ju en 300 meter därifrån, själva korsningen då, och vi är ju rädda för miljöpåverkan och husets hållfasthet. Och vi vet ju idag när man spränger där ute hur det hörs och skakar och vilka obehag det är. Ja, vi har ju Garstalidens vänner. Det är en förening för att hålla ihop grannskapet, så att säga. Sen har vi Sterne Villaförening och sen har vi Naturskyddsföreningen och sen har vi då Bostadsrättsföreningen uppe på Stenhagen som företräder ett antal 100 personer. Det är fantastiskt. Första bladet är taget. Ja, det är rök och damm och miljön och sen är det skakningarna i marken som vi vet känns ut i väggar, för vi har goda vänner som bor där ute. Och vi önskar att alla fick veta vad det är som är på gång, därför det är många, många i stan som inte har någon aning om vad som håller på att hända. Dessutom tycker vi att det är förfärligt att innerstaden flyttas utanför själva centrum. Ja.